Nu kan man ju undra vad fanken jag gör för någonting. Jag sitter mitt i Malmö stad och ska streetfiska. Jag har varit här från streettävling för kanske tre år sedan kanske. Sen dess har jag inte fiskat här, och innan den streettävlingen så har jag inte varit här på 5 år, tror jag. Det var när mitt första barn skulle födas, så var jag här och fiskade rätt så mycket innan hon kom. Och så blev jag nerskickad av min fru och hämta möbler här nere idag, så då tänkte jag, då drar jag tidigare och så ska jag prova att fiska lite, för det var så länge sedan. Så vi får väl se hur detta går. Bumpy på hal is kan man nog kalla detta. Vi kör! Små försiktiga hugg. Titta här, ja. Första kastet hade jag fisk på. På divergruppen. Det var ju kul. Testar vi igen. Synd att jag var en sopa och missade mothugget. Intressant. Inget hugg på 3 kast, men hugg på båda kasten på Carolina. Känns som att det är Carolina de vill ha då. Kroken är vass, men de sitter inte. Så vi kan lura dem lite nedrig. Svinkall nordanvind idag. Det är sådär kul. Men jag har ju haft 2 hugg, så fisk är här ju. Jag ska prova att fiska detta jättelångsamt nu.
händer det ingenting, så känns det som att det är den här det sövande gummit från Bait Junkie-jiggarna som de vill åt. Där hade jag nog något nyp, eller? De är så försiktiga. Det är lite lustigt för jag har inga pet överhuvudtaget. På någonting här. Sätta på Carolina så hugger det. Där hade jag faktiskt huggt två gånger. Så står jag och sover. Sitter och sover till den. Försöker ha slack på linan när jag fiskar detta och bara tittar när det hugger. Vilken sopa jag är som bummar. Nej, jag tappade den också. Tre hugg i rad på nedriggen. Och jag har sopat alla tre huggen. Vad är jag för någon? Nedhead med skinworm. Nu har jag faktiskt haft bra med hugg här. Nu vill vi ha upp en. Nu har vi kanske fått igång lite. Så jag slackar linan helt. Tar in och twitch. Linan slackar helt och hållet. Låter den ligga 2-3 sekunder extra. Tar hem några tag, låter han vara, linan slackar helt. Tar några tag till, låter han dimpa ner på botten, bara stå där. Tanken är ju att det ska vara som en mask som går och studsar i botten. Försöker ta sig ner i botten, så det här nedheddet, det gör ju att masken står upp. Och försöker liksom ta sig neråt. Så tanken är att man bara studsar hem den. Men det är ju jättetråkigt om jag hade tre hugg och sumpa allihopa.
är väl lustigt. Här har jag stått och kastat med Carolina utan någonting alls. Och innan så stod jag och kastade ner och fick inget alls, men jag fick på Carolina. Nu fick jag ingenting alls på Carolina. Nu hade jag 3 hugg i rad på ned. Ända inne vid bryggan högan. Den är ju inte helt pjockig. Så där ju. Man skulle kunna spralla färdigt. Dagens första fyra, 6-7 hekto, nedrig, rätt upp i gummen. Nedriggad skinworm. Riktigt kul med sånt här finessfiske. Nu vill jag fånga fler sen. Jättefin, super super fin. Satt rätt upp i gummen bara. Efter 5-6 missade hugg så fick jag en 4 till slut. Jag hade ett hugg direkt bara för det. På droppet. Så, jag ska visa min väska som jag använder för streetfisket. Det är en shoulder bag. En shoulder bag. Framme på här kan man ha telefon, nycklar, vad man vill. Jag kör våg, måttband, sax och sånt här där i. Här är en liten vägpåse om jag skulle vilja det. Jag har 2 fack uppe på här. Med foam så du kan fästa krok, beten, färdigriggat, färdigtacklat. Superbra. Snabbt och enkelt att komma åt. På baksidan är det likadant schack, fast det är där en beteslåda istället som sitter fast med karborre. Så som ni ser, sitter fast med karborre här. Och där har jag liksom lösa jiggar, vad jag nu känner att jag vill ha med, vad jag behöver ha med. Tror den heter typ Pro-Rex Roving Shoulder Bag eller något sånt där. Den är väldigt trevlig till streetfisket och man får med precis allt som man behöver. Här kan man ha med lite linor och färdiga riggar och sånt om man vill det. Spana in denna för den är ju väldigt, väldigt bra till streetfisket. Man ska liksom inte ha för bråttom med att slita i mothugget. När man ska låta kroken glida in i munnen på dem så åker de rätt upp i gummen. Sitter jättefint den också. Här är ju verkligen abborrar i alla dess storlekar i denna kanalen. Jättefina abborrar på 1,5-2 hekto som ska växa sig stor.
Detta spöet som jag använder här nu, det är 7 fot långt. 3-21 gram. Och det har vi döpt Skinny Worm för att vara ett maskspö. Och vad är ett maskspö? Det är väldigt mycket upp till betraktarens öga eller vad han säger, men för mig så är det ju ett spö som inte är så snabbt. Så detta spöet är byggt på HVF-klingan. Alla våra AGS-spön och så vidare är byggda på SVF. Och det är en väldigt snabb klinga. HVF är lite långsammare, lite mer förlåtande. Och när det är de här små krokarna på de här nedheadsen, så vill man inte ha ett för snabbt spö. För laddar spöet jättesnabbt, så sliter du istället kroken och munnen på dem. Utan du vill långsamt borra i kroken. Som jag har sett här nu. Så det är inga ybermothugg. Mina första mothugg var alldeles för snabba. Och alla de fiskarna tappade jag. Liksom jag rappade till den. Dessa två sista så har jag bara glidit in kroken i munnen på dem istället. Och då har det suttit bättre. Och vi har ju denna Skinny Wormen. Den finns i jättemånga olika fina färger. Och det är den lilla 10 cm. Den kan man ju säga att den ser ut som liksom en dagmask. Sen har vi Fat Crawler. Den är 11,5 cm. Eller den är 12 cm. Den är ju som en riktigt fet dagmask. Den är superfin den också. Och det är ju bara att klippa av lite om man tycker att den är för lång. Så Skinny Worm och Fat Crawler. Det är två jättefina maskar. Och sen den nya Bait Junkie-serien. Åh, där var en till. Sen var jag lite för rapp med mothugget igen. Nya Bait Junkie-serien har ju grubben på 10 cm. Och nu är det är nästan omöjligt. Lyckades jag borra in den igen. Oh, den är bättre, denna fisken. Ja, den är bättre. Denna är faktiskt bättre. Ska vi se om vi kan lyckas få upp den. Eller? Nej, den var bara trött. Titta. Hur är det ens möjligt? Kolla här. Med en nedhead. Med en nedhead lyckades jag kroka i rumpan. Det är ju för mig ett mysterium, men det går även det. Den ska få simma tillbaka direkt. Jättefin abborre. Nu får dra vidare. De där räknar vi inte. Men de är här, fyrarna, och de är aktiva. Men att sätta ned hela röven i rumpan, det är ju inte varje dag man lyckas med det. Det var därför den kändes så stor, för den får så mycket kraft nu. Ja, det blev ju snöstorm nere i Malmö. Kom en liten rackare till. Små fina fiskar. Har man ett väldigt snabbt spö och vill fiska med Nedrig, så kan jag rekommendera att ha en
väldigt lång fluorkarbontafs istället. Spola gärna på och ha gärna 3-4 meter tafs. För det 3-4 meter fluorkarbon, det är lite stretchy. Oj, vad sur den här blev nu. Sådär ja. Fluorkarbon som det är lite stretchy ger ju samma funktion som ett långsamt spö. Någon kan inte sitter så himla hårt den lilla kroken, alltså. De lossnar inte. Upp i gummen igen. En liten rackare. Ja, satt den. Men nej, så är det ju. Men man försöker. Jag har ju två småbarn också. Så man måste ju vara pappa också. Familjepappa 6 dagar i veckan och sen får man fiska 7:e dagen. Ja. Och då får man fånga såna här. Amir kommer hit och tar ett kast. Det är typ en bra bit över ett kilo. Kanske, ja. Ja, det tror jag. Du har med koll på... Det är tyngst där idag. Jo, den här är bra. Ja, jävligt.
det var en förmiddagsfiskare där. Jag trodde aldrig jag skulle säga detta, men det var ju förbaskat roligt. Det var inte så himla mycket folk som de brukar kunna vara. Och det nappade på bra. Och det kom upp lite stor fisk också. Och så träffade jag Amir där nere. Amir jobbar ju på Sportfiskarna och håller på med streetfisket för ungdomar. Så han är ju en riktig stjärna. Han är en jäkligt duktig fiskare också. Väldigt allround. Både gäddfiskare, men abborrfiskare, havsöringsfiske, torskfiske. Det är allt som man kan göra här nere. Det är han väldigt duktig på. Det blev... Vad blev det? Blev det 5 fina abborrar på en förmiddag, man både min och Amirs fiskar och en massa små. Och jag tog all min fisk på Nedrig med skinny worm. Ja, det var kanske inte vad jag förväntade mig när jag åkte hit här, men så blev det. Och Nedrig funkar ju helt outstanding jämfört med alla andra metoderna, så varför inte köra med det då? Hoppas att ni gillat det. Och så går ni in och likar och subscribar och allt det här som man ska göra för att vara snäll och hyvens kille och tjej. Så ser vi när nästa episod kommer med tanke på vintern som ska komma här nu igen i veckan.